Så. Sen ska jag resonera kring hur arian kan variera. Och det som brukar vara intressant, det är när jag närmar mig den här gränsen 0 och när jag närmar mig den här gränsen 90. Så då kan vi tänka på tangens för små vinklar. Så kan vi tänka oss här, vi kan tänka oss tangens för en grad. Då kan vi slå tangens för en grad. Det blir lika med 0,0175. Och så kan vi ta tangens för 0,1 grad. Så tangens 0,1. Det är lika med 1,75 gånger 10 upphöjt till minus 3. Och så kan vi ta tangens 0,001. Så tar vi tangens 0,001. Och då fick vi den till 1,75 gånger 10 upphöjt till minus 5. Så när vinkeln V närmar sig sig 0, närmar sig tangens för vinkeln V 0. Sådär. Och det här betyder ju det att när vinkeln här då går mot 0 så blir tangens för vinkeln ett tal väldigt nära 0. Då blir ju 8 gånger ett tal väldigt nära 0, väldigt nära 0. Så det här medför att arean 8 tan V blir ett litet tal och arean närmar sig 0. Sådär. Och sen så tittar vi för tangens för vinklar nära 90 grader. Då kan vi börja med att titta för tangens 89 grader. Då slår jag tangens 89 och då får jag det till 57,3. Så tar jag tangens 89,9 grader. Tangens 89,9 grader. Då får jag det till 573. Tangens 89,999 grader. Tangens 89,999. Så får jag det till 57,296. Så när vinkeln V närmar sig 90 grader, närmar sig tangens för vinkeln V oändligheten. Så när den här vinkeln blir närmare och närmare 90 grader så blir det här talet större och större och större. Och till sist så blir det oändligt så stort. Och då får vi att detta medför att tangens för V, vi tar 8 gånger tangens för V. Vi kan skriva så här så blir det lite snyggare kanske. Vi skriver på samma sätt som vi gjorde i den här då. Detta medför att arean 8 tan V blir oändligt
stor när vinkeln närmar sig 90 grader. Så där. Så svar då. Arean blir, eller går mot noll. Går mot noll när vinkeln går mot noll. Om sedan vinkeln ökar, ökar arean på triangeln. Och närmar sig 90 grader blir arean slutligen oändligt stor. Så genom att titta på tangens värde då för olika vinklar så kan man dra den här slutsatsen att när vinkeln blir väldigt liten så blir arean noll, i det närmaste noll, och när vinkeln ökar då så blir arean större, och när den närmar sig då 90 grader så blir den här arean i princip hur stor som helst, och det brukar vi kalla för att den blir oändligt stor. Så den här värdemängden, den går ju då tal som är större än noll, alltså arean kan vara större än noll men mindre än oändligheten, men mellan noll och oändligheten stor. Sådär.